Välkomna till den här lektionen där vi ska titta på mönstret Observer genom projektet Mouse Coordinates. Det vi ska göra då är att ladda ner zip-filen som innehåller det här enkla programmet. Det är ett extremt enkelt och litet program som visar upp musens koordinater hela tiden. Vi kommer köra det här programmet och vi kommer gå igenom koden. Och sen så ska vi dela upp funktionaliteten lite och senare ska vi också använda mönstret Observer. Och sen ska vi testa så att det verkligen funkar bra då. Men vi börjar lite igen. Vi har laddat ner den här zip-filen. Jag har lagt in den i min source folder. Och då får jag ju här. Och den innehåller bara GUI och main. Så vi börjar med att köra det här programmet. Och som ni kan se så visar den helt enkelt x- och y-koordinaterna för musen när jag rör dem. Och även när jag har den stilla. Inga konstigheter. Och main, det enda den gör är att vi skapar en instans av mouse coordinates GUI och sätter så att vi kan få se den. Här har vi den klassen då. Den har en knapp som vi visar upp det här på. Och den har också en timer. I konstruktorn gör vi inga konstigheter. Vi skapar vårt GUI, bestämmer hur stort det ska vara, vad det ska stå på den här knappen och sådär. I startmetoden så skapar vi en timer. Och den här timern vill vi ju då ska var tionde millisekund vill vi att den ska utföra det här. Och det den gör då är att hämta helt enkelt koordinaterna för musen. Kolla om de skiljer sig från de gamla koordinaterna. Om de gör det så ska vi uppdatera vårt GUI och visa upp det här. Och sen så tilldelar vi de här nya koordinaterna till våran variabel gamla koordinater. Och visa det gör vi helt enkelt bara genom att vi uppdaterar den här knappen då. Så programmet ser ut så här nu, väldigt enkelt. Och i första steget så separerar vi ut lite logik helt enkelt från den här. Och då är ju lite vad man kallar logik här. Den här logiken kommer fortfarande vara kopplad till användargränssnitt. För det här kommer ju ligga i logiken som använder GUI-element. Då, ja. Men vi skapar helt enkelt en ny klass. Mouse Coordinates Logic. Och då vill vi ju helt enkelt bryta ut saker härifrån. Så det här vill vi ju bryta ut, den här metoden. Ja, det är väl typ det va? Så vi lägger den i den här klassen istället. Och update mouse coordinates kommer vi inte kunna anropa då såklart. Och en timer har vi inte som någon instansvariabel. Så det får vi ju fixa. Och vill vi att någon ska kunna anropa den här så behöver vi göra den public då. Problemet här blir ju då, hur ska den här meddela
till vårt GUI att vi har uppdaterat tiden. Så då behöver vi ju känna till det. Så vi gör helt enkelt i vår konstruktor. Så tar vi helt enkelt in en mouse coordinates GUI. Och så behöver vi lagra den här. Och tilldela det här värdet. Gissa att jag hade stavat fel där. Och då kan vi då på den här via update mouse corners kanske är private i och för sig nu då. Så vi får ändra den till public. Så att vi kommer åt den från vår logikklass. Så den här borde väl funka nu va? Att när vi anropar start så skapar vi en timer. Det är samma funktionalitet som tidigare, fast istället för att vi själva direkt kan uppdatera vårt GUI så behöver vi göra det via vår GUI-klass, via den här referensen till det. Så nu behöver vårt GUI inte ha någon timer. Vårt GUI anropar inte start. Då har vi lite imports här som vi kan rensa bort. Och sen då i main. Ja, nu ska vi se, nu behöver vårt GUI inte känna till väl delay här va? Så det vi behöver göra nu är att skapa logiken här då. Den kan heta logic då, till exempel. Den vill få in... Nej, den vill inte alls få in värdet. Den vill få in GUIt istället. Så då skapar vi den innan då. Och sen skickar vi in vårt GUI här. Och sen ja, vi behöver egentligen inte ha någon referens till den här va. Så va. Vi testar det här och ser så att vi inte har brytit någon funktionalitet på det här. Det verkar funka precis lika bra som tidigare. Bara att vi har delat upp det. Men den här uppdelningen vart ju inte jättebra. Det måste vi väl säga. Det vart ju lite bökigt, helt klart. Så det vi vill göra nu är att använda mönstret Observer för att förbättra det här. Att så här såg det ut. Men vi vill ersätta det med mönstret Observer istället. En av fördelarna med mönstret Observer är ju att man kan få en svagare koppling. Nu har ju de här klasserna inte en så jättestark koppling. Alltså GUI känner ju inte till logiken.
Och, men logiken känner till GUI. Vi kör igång helt enkelt. Alltså, vi behöver skaffa oss de här två interfacen som vi såg där. Ett som heter mouse coordinates, heter det provider. Alltså helt enkelt den som ska ge muskoordinaterna. Det kommer ju vara våran logik. Och den behöver vi ha metoder då för att alla som är intresserade av det här ska kunna registrera sig här och säga ja, jag vill också veta när musens koordinater ändras. Så skulle den kunna heta typ add mouse coordinates listener till exempel. Och så tar den in en mouse coordinates listener. Nu har vi inte definierat den klassen än, så nu kommer vi få ett error på det. Och så behöver vi ha en för att avregistrera också. Men vi behöver skapa det interfacet också så att vi inte får knasar. Så vad ska, för nu borde den här då inte vara något problem. Så våran provider, det blir våran logik. Där ska vi kunna registrera oss. Alla som vill veta när den här ändras, de kan registreras och vi kan avregistrera oss. Och alla som är intresserade av det här, när det här kommer, när koordinaterna ändras, de behöver ju bli notifierade på något sätt. Då är det klassiska att man, att metoden kanske heter typ update eller någonting. Det skulle vi kunna göra. Och då kan man ju välja här om man vill ha en observer, är ju ofta antingen push eller pull. Alltså antingen berättar vi för alla att det har skett en ändring och så låter vi de objekten själva hämta det nya tillståndet. Eller så kör vi push, att när vi berättar för dem, då skickar vi ut det nya tillståndet redan då. Och i det här fallet så är det kanske smidigare, för det är ju så små datamängder, det är ju bara en point vi skickar. Så var det väldigt mycket data så kan det ju vara onödigt att vi gör det. För den andra kanske inte alltid är intresserade av den uppdateringen. Då skickar vi massa saker i onödan. Och så låter vi de här klasserna som vi har sedan tidigare implementera de här då. Så att vårt GUI får då helt enkelt implementera mouse coordinates listener, för den här är ju intresserad av när det händer ändringar i muskoordinaterna. Och då får vi fel här nu, för vi har ju ingen update-metod. Och det vi vill göra där är ju helt enkelt det där. Då behöver vi inte ha den här metoden längre. Våran logik, nu får vi ett fel här, för nu kan vi inte använda den här metoden som vi tidigare gjorde. Den här ska ju då implementera
mouse coordinates provider. Och då får vi något fel här för att vi har inte de här metoderna. Så då lägger vi in dem. Och det betyder att den här klassen måste ju på något sätt ha koll på alla de här lyssnarna. Så att då behöver vi ha någon form av datastruktur för den här. Och då är det enklast att vi har bara en typ av lista. Och den listan ska kunna lagra objekt av typen mouse coordinates listener. Den skulle kunna heta typ observers. Och sen använder vi någon form av lista. I det här fallet spelar det inte så jättestor roll vilken vi använder. Och så behöver vi inkludera list. Och vi behöver inkludera ArrayList också. Och det här är bara sådana här små saker att det är ju alltid snyggare om vi när vi deklarerar variabler att vi sätter den statiska typen till en så generell typ som möjligt. För då garderar vi oss här nu att vi inte kommer råka börja använda några specifika metoder som just ArrayList har, utan vi använder de som finns i interfacet istället. Och det gör ju att vi när som helst kan byta till en annan datastruktur som implementerar samma interface. Så vad ska vi göra här? Det är helt enkelt att vi använder bara den här add-metoden här då. Och nu kanske ni såg det att vi deklarerade den här från att returnera en boolean istället för att vara void. Och det är för att vi enkelt ska kunna göra så här. Om vi skulle vara intresserad så kommer ju den här att returnera true eller false om det här gick bra. Alltså kunde vi lägga ner den här i den här listan eller inte. Och då anropar vi bara remove istället. Och lägger in våran. Den är lyssnaren vi får in här nu. Men fortfarande kan vi inte göra det här anropet. För vi har ju ingen referens till vårat GUI. Eller nu har vi det. De ligger ju här i våran lista. Men vi vill ju uppdatera alla eller ingen. Vi vet inte hur många som ligger där. Så då kan det vara enkelt, kan vi göra en hjälpmetod. Att vi ska uppdatera alla lyssnare. Då kan vi lika gärna skicka in den pointen här. Och då loopar vi helt enkelt igenom alla som finns eventuellt i den här listan. Och så på alla dem så anropar vi update och skickar in den här nya koordinaten. Och det kan jag bli bättre på själv. Kan vi göra saker till final är det ju bättre för att visa. Alltså vi kommer inte manipulera de här på något sätt. Alltså kan vi lika gärna göra dem till final. Så här istället så anropar vi då update listeners istället och skickar in den nya koordinaten. Nu kan vi lägga till lyssnare här
Om det är så att koordinaterna uppdateras och inte är likadana, då anropar vi Update Listeners och i Update Listeners så loopar vi igenom alla som lyssnar, alla som har registrerat sig för att lyssna och uppdaterar dem. Och nu har vi inte längre någon referens till GUI. Så genom det här, så istället för att vår logik kände till den konkreta klassen för vårt GUI, så behöver vår logik nu bara känna till interfacet istället. Vilket såklart är betydligt bättre. Och nu stämmer det också. Men skulle vi köra det här nu så skulle det ju inte fungera nu. För vi har ju ingen som, vi registrerar ju inte det på något sätt. Så vi har ju vårt GUI och så kan vi köra logik också då. Mouse. Och sen vill vi då helt enkelt registrera lyssnare till den här. Så vi säger att GUI vill lyssna på vår logik. Så om det händer någonting så kommer logiken att meddela vårt GUI. Vi provar det här och ser om det fungerar. Det gjorde det inte. Åh, vad spännande. Nu måste vi se vad det kan bero på. Det kan vi kanske gissa oss till redan nu, vad det beror på. Här i vår logik så är det ju så att nu råkade vi ta bort det här. Nu finns det inget anrop till start. Så vår logik, den skapas och vårt GUI lyssnar på den, men logiken gör ingenting. Då startar vi den och så provar vi igen. Och då blev det mycket bättre. Nackdelen med det här väldigt, väldigt lilla exemplet var ju att det inte är speciellt tydligt vad Observer tillför egentligen. Fördelen är att det är väldigt tydligt vad som är mönstret, för det är inte så mycket annat som kan störa oss. Det som är fördelen bland annat här nu då, det är ju att vi... Nej, vi ska inte köra igång flera här nu. Det kunde vi gjort förut också. Poängen här är ju att vi skulle kunna ha... För hade vi tidigare kört igång två instanser av programmet, ja då hade vi fått två GUI som båda hade visat musens koordinater. Men det hade ju varit två stycken GUI och två stycken logik som hela tiden körde. Fördelen med det här är ju att vi skulle kunna ha en logik, men vi kan ha flera GUI kopplat till det. Som alla lyssnar på det här. Vi skulle ju kunna gå all in på det här och till och med göra tre GUI. Så då skapar vi tre stycken. Låter alla tre lyssna. Och så måste vi visa alla tre, vill vi också. Annars kommer vi inte se om det här fungerar eller inte. Så vi skapar tre stycken GUI. Vi har bara en logik. Alla tre GUI vill veta när det är någon skillnad, när vi har rört musen. Vi kör igång logiken och vi vill att alla våra tre GUI ska visas. Så nu kommer vi helt enkelt att få tre fönster. Alla kommer ju visa samma information. Alla kommer meddelas när det händer en ändring, när musen ändrar sina koordinater. Men vi har bara en logik fortfarande.
Det var ju poängen med Observer i det här fallet. Och alla tre stängdes ju ner när vi klickade på krysset på en. Men det var ju för att vi hade skrivit att det skulle vara så i våran kod. Så vi går väl igenom här och ser också. Vi har väl säkert inte kommenterat alltihopa. I GUI var det ju inga konstigheter. Oj. Råkade jag göra en... Så vi ärver ner kommentarerna som kommer vara i vårt interface. Så här blir det ju inga nya kommentarer. Klasskommentaren funkar väl fortfarande, för det är ju det den gör. I vårt interface har vi ju inga kommentarer alls, som det är nu. Det behöver vi lägga till. Så det här är ju det interface som som vårt GUI implementerar. Alltså alla som vill veta när musens koordinater ändras. Och när det är så här tydliga små grejer så är det kanske ibland ganska svårt att skriva en bra kommentar. För egentligen kommer kommentarerna säga det som vi ser här nu, att det är ett interface för de som är intresserade av när koordinaterna ändras. Någonting sånt där. Kanske något sånt. Då märker vi här nu att har vi namngett saker på ett bra sätt så blir ju kommentarer i vissa fall egentligen överflödiga. Men det är jättebra att vi övar oss på det här. Så vad ska vi ha för kommentarer till den här klassen? Sånt kanske. Vi har koll på musens koordinater och vi meddelar de som vill när de ändras. Här gör vi egentligen ingenting i konstruktorn. Då kan vi ha någon sån här intetsägande kommentar. Starta timern. Här hade vi ju kommentar. Inga problem. Vad sa vi här nu då? Skulle vi kunna ha någonting? Mouse. Någonting sånt kanske. Det är snyggt här tycker vi att köra Inherit dock lika gärna. Jag har svårt att se att det finns några nackdelar med det.
Main. Ingen skillnad här, det är fortfarande Program Entry Point. Provider. Och så behöver vi kommentera metoderna också. Kanske något sånt. Kan vi knycka den här? Så, nu är alla klasser och metoder kommenterade. Och vi är väl ganska nöjda med resultatet. Så vi har skapat ett program där GUI och logik har vi separerat, även om båda kan man säga är inom scopet av logik. De har svag koppling till varandra. GUI känner ju inte till någonting av logiken eller för den delen någonting om någon annan klass. Logiken känner till att det finns andra klasser som implementerar interfacet Mouse Coordinates Listeners, men har ingen aning om deras konkreta klasser. Och vi skulle lätt kunna lägga till andra typer av GUI. Det är ju det som är det stora fördelen, är inte att vi ska ha tre likadana, utan vi ska ha flera olika typer av GUI som alla ska kunna bli meddelande om det här och visa dem på olika sätt. Eller göra andra sätt med dem. Vi kanske har någon klass som vill bli uppdaterad av de här och logga dem istället. Varför man nu skulle vilja göra det. Och så har vi våra två interface för det här. Tack så mycket!